Das glatt ni fisk glad va. Estig glad mas chat va. Och stig glid mas ut det vilket bäst va. Det stann med su är klitt vars var all vilket lit va. Jag skipper, i så vad glad vi sva, i så vad vad ni stolle vad. Niet varish, if she called the Gleva is the dull glow, he could revive our war. Cha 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 cha.